Så, frågan är om x i kvadrat plus x plus 1 går att faktorisera omvänt med kvadreringsregeln. Och det korrekta svaret är då nej. Det går ej att faktorisera med kvadreringsregeln. Sådär. Och varför? Jo, x-termen är för liten för att det ska gå att faktorisera med hjälp av måste mittentermen vara 2 multiplicerat med den som är x multiplicerat med 1 lika med 2x. Sådär. Så om vi tittar på det här då, x i kvadrat plus 2x plus 1. Det kan jag faktorisera som x plus 1 i kvadrat. För x i kvadrat, det blir den. 1 i kvadrat, det blir den. Och x gånger 1 gånger 2, det blir 2x. Sådär. Och så kan vi skriva så här. Då blir faktoriseringen sådär, ser ut sådär. Men det går inte att faktorisera det där. Den här termen, som sagt, den måste innehålla den där tvåan. Annars så går det inte. Den är för liten.